Välkommen till Fatmumak. På sydsamiska säger vi Örje båten med Fatmien Goiko. Kyrkstan består av cirka 80 kåtor, ett 20-tal stugor, odar och så kyrkan. Vackert belägen vid Kullsjöns strand med utsikt mot Marsfjällen. Vi nyttjar kyrkstan under kyrkhelgerna, framförallt på midsommar. Och det är det här som gör Fatmie unikt, ja världsunikt, att fortfarande är det en levande kyrkstad där olika kulturer möts. Gammal som ung trivs i Fatmie.